natten med kvällens första akt. Ni kanske har sett honom förut, han var med förra gången och upplevde jobbkåna. Men den här gången ska han spela som hardstyle DJ. Det är Simon Hellström, med stor applåd! Hur känns det? Jävligt bra, jävligt glad att det är här och vara här! Ska du wowa oss på din musik? Absolut. Jag kommer verkligen själv, så jag vill lyssna på den. Så det är bara att träffa någonstans. En stor applåd för Simon! Varsågod, scenen är din!
En stor applåd för Simon! Ja, du slutade spela där, eller? Ja, nästa. Juryn ska få se sitt. Jag tyckte faktiskt att det var rätt schysst att du vid slutet där kunde köra ett hands-free DJ. Det var schysst. Loser! Tänk vad man kan göra med en dator. Först tyckte jag, det stod så här. Så tänkte du aldrig handsvett så du försökte få bort. Och sen gick du och hälsade på publiken. Var det svettigt? Ja, men jag tyckte du har bra kläder i alla fall. Ja, det var ju bra musik, men så mycket DJ så är det inte. Vad ska man säga? Det var inte speciellt mycket tryck i din röda. Så vi får nog bättre. Vi kommer tillbaka till nästa år. 1 av 10 på dem. En stor applåd! Hur känns det då? Ja, hörs vi ut nu? Så, varsågod. Jag vill bara tacka alla som kom och lyssnade på min låt och den första gig. Thank you very much if you're out there and listening. I love you all. Yeah, it's good. PIDWithStyle! Yeah! En stor applåd! Jag tror att de är här på talangjakten inte för dig, eller? Okej, för honom också.